머나먼 스웨덴의 저녁, 레일라는 어머니의 심부름을 다녀온 뒤 집에 도착합니다. 마마. 순식간에 납치된 레일라. 알 수 없는 곳에서 정신을 차리는데 정체모를 유리돔에 갇혔던 그녀는 정말 운 좋게 그곳을 탈출해 20년 뒤 범죄학자가 되었죠. Join me in welcoming Leila Neff. Thank you for having me. Child abductors with complex emotional traumas. 그렇게 저명한 학자가 된 그녀는 초청 강연을 끝내는데 양부로부터 양모가 사망했다는 전화를 받게 되고 그녀는 스웨덴으로 돌아가게 됩니다. 유년 시절 고통스러운 기억들이 묻어있는 스웨덴에 도착한 레일라. 그녀를 납치했던 범인은 아직도 잡히지 않았고 미제 사건으로 남아있었죠. Hey. Hej. Hey, till dig. 전 경찰국장이었던 양부 발테르. 그 또한 레일라의 사건을 해결하지 못해 마음에 짐을 안고 있었습니다. Ska du inte ta ner det här nu? Att vi inte fick fast den där jäveln. Jag har bara så svårt att släppa det. Vi flyttar det hemma igen. 두 사람은 함께 양모 안마리에의 물건들을 정리하고 방으로 돌아온 그때 발테르가 레일라의 오랜 물건들을 보여주자 De sparar ju på allt. Tack. Godnatt. 먼지 쌓인 악몽들이 수면 위로 떠오르죠. 그렇게 잠자리에 든 레일라. 트라우마에 의한 악몽이 시달리고 다음날 안마리에의 장례식이 시작되고 친구들과 이웃들이 함께 두 사람을 위로합니다. 그렇게 장례식이 끝이 나고 소꿉친구 루이스와 대화를 나누는 레일라. Jag är mest orolig för Walter. Du då? Hur går det med allt? Nej men det är en fucking jävla katastrof. 루이스는 남편이 추진 중인 광산 확장에 마을 사람들이 반대하며 분위기가 좋지 않다고 이야기하죠. Och Saids fucking jävla grej. Vad har jag med den här gruvan att göra? Det är liksom... Hej. Det luktar skitmycket cigaretter. Det är ju så här nämligen. Det är ju så här att Leila bor ju i USA. Hon har tagit med sig specialcigaretter som inte är farliga. Komma förbi en snabbis imorgon innan du drar. Jag kan lämna Alicia hos mamma och bara snacka lite bara. När sa du att du skulle åka? 9. Jag ska förbi Louisen sväng. Ska vara tänt. Yes. Jag är så rädd att det var... Jag saknar henne. 그렇게 발테르를 위로하고 다음날 떠날 채비를 하는 레일라. Inresa. Okej. 그녀는 약속대로 루이스의 집으로 향합니다. 루이스의 집에 도착한 레일라. 그런데 정신없는 음악만이 그녀를 반겨주었고 루이스의 모습은 보이지 않습니다. Hallå! Hallå! 불길한 예감이 들고 레일라는 욕실의 문을 열어보는데 루이스가 주검으로 발견됩니다. 곧장 발테르에게 연락하고 경찰이 도착합니다. Där uppe. Badrummet. Det är badrummet. 뒤늦게 연락을 받은 루이스의 친모가 도착하는데 루이스의 딸이 보이지 않습니다. Alicia? Jag vet inte. Hon skulle ju vara med vän! Alicia? Alicia? Alicia! 그렇게 곧장 수색대와 사람들을 동원해 알리시아를 찾아 나서죠. Alicia! Alicia! Till pappa! Halt! Som gammal utredare blir man lite nyfiken. Man skulle kunna komma in och ta en liten titt. Men säg ingenting till Thomas. Nej. Tänk hur lite man vet om människa. Nej, det är inte alltid man begriper hur illa det är. 한편 그 시각 뭔가를 발견해낸 토마스. Vi har något här. Jag vill att du spärrar av här. 숲속을 수색 중인 루이스의 남편 사이드에게 도착합니다. Said, jag vill att du följer med oss. Varför? Vad är det som har hänt? Följ med till bilen bara. Okej. Thomas, vad är det som händer? Inte nu. 어찌된 영문인지 사이드가 경찰서로 끌려가고 집으로 돌아가는 레일라. 전화 한 통을 받게 되는데 Hur går det för er då? Thomas var och hämtade Said. Vet du något om det? De har hittat Alicias kläder och skor. Då är det någon som har tagit henne. 납치 사건이 또다시 발생하고 레일라에게 악몽들이 찾아옵니다.
밤새도록 수색은 계속되지만 알리시아는 보이지 않았고 광산의 확장 탓인지 동물들은 알 수 없는 이유로 죽어가고 있었죠. 또다시 악몽에서 깨어난 레일라. Har du bokat någon ny biljett? Va? Nej. Är det avspärrat där de hittade Alicias kläder? Jag tänker att jag vill åka dit. Jag vill se det. Vi kan åka förbi graven på vägen hem. 그렇게 발테르와 함께 알리시아의 옷이 발견된 현장으로 향하는데 이것은 너무나도 명백한 납치범의 도발이었죠. Det här är någon som markerar. Någon säger jag har total kontroll över den här situationen. Någon har valt just Alicia och vill att polisen ska veta det. 용의자로 지목된 사이드는 조사를 받게 되는데 Klockan är 09:22. Hur var det mellan er, tycker du? Nej, för vi har flera personer som har sagt att ni inte var riktigt sams där på minnesstunden. För att jag skulle åka till Stockholm. Jag behövde jobba. Tjafsade lite om det. Brukar ni tjafsa ofta? Jag vet inte, inget särskilt alltså, som man gör liksom. Varför sitter du här och ljuger? Louise vill ju skiljas. Det är bara Louise som har skrivit på. Jag förstår inte, vad menar du att det här skulle ha att göra med att hon har tagit livet av sig? Eller vad? Hon kunde göra sånt där ibland. Det ser onekligen ut som hon ville skiljas. Och nu är Louise död och Alicia saknas. Det blir väldigt konstigt när du sitter här och ljuger om saker. Kommer du undersöka ert hus som brottsplats? 토마스가 사이드를 의심하는 그 시각 레일러와 발테르는 루이스의 친모 크리스티나에게 향해 알리시아의 주변 인물에 대해 조사하기로 하죠. De har kvar Said. Vet du om det fanns någon utanför familjen som någon hon pratat om eller nämnt på något sätt? Det kan vara vem som helst. Någon som varit snäll mot henne eller gett henne uppmärksamhet på något sätt. Tante Byckaren kanske. En av Danielas killar var ju väldigt fäst vid Alicia på något vis. Han var väldigt glad i henne bara. Jag såg dem tillsammans flera gånger när jag var där. Filmade tillsammans på hans telefon. Filmade han henne? Jag vet inte. 그렇게 곧장 레일러와 발테르는 루이스의 집을 수리했던 인부에게 향합니다. Daniela! Hur är det? Ja, vi är här. Vi skulle vilja prata med en av dina killar. Han gjorde ett jobb för ett tag sedan hos Said och Louise Kamra. Where is Maxim? 그렇게 알리시아와 가깝게 지냈다는 인부를 대면하는데 Maxim! They won't talk to you. Hej. Du har jobbat för Louise och Said, eller hur? Ja, Har du hört vad som har hänt dem? Louise är död. Deras dotter är försvunnen. Do you understand me? jag vet. Tycker du om Alicia? Ja. Har du filmat henne? Om du har filmat Alicia så vill jag se de filmerna. Myrtel, min dotter. 10 år också. ترى أليسيا kuidas sul läheb? They send funny video. Please, please. No, say police. 바로 그때 영상 속에 보이는 루이스 Är det här Said i bilen? 그리고 의문의 남성 Den andra kan inte namn. Med Louise är ensam hemma. Never seen. Nära. I do nothing. 루이스에게 불륜 상대가 있었음을 알아낸 두 사람 곧장 토마스에게 향해 이 사실을 전달하는데 Ni två kan inte gå runt här och öppna eget. Fattar ni inte hur svårt det blir för mig då? Du har ju varit hos Björn också. Du sa att det var jag som hade skickat dit. Jag är ledsen om jag trampat i klaveret och fått det att se dum ut. Jag har varit polis här i 40 år. Nu kommer jag alltså med information som jag tycker är ytterst. Kan inte jag få avgöra vad som är väsentligt? Förövare utnyttjar ofta kontakten med föräldrarna för att komma nära ett barn. Men det är också vanligt att det är föräldrarna själva som ligger bakom bort. I vårdnadstvister, då placerar man inte ut barnets kläder som en trofé. Leila, jag fattar att du blir berörd av det här. Du drar paralleller mellan dig själv och det som har hänt Alicia. Louise blev mördad. Det fanns ett ingångshål från en kanyl på hennes hals. Och hon har drogats och sen skurits upp. Det fanns också tecken på yttre våld, så hon har väl misshandlat. Men det har han mörkat. Sen har vi ett vittne som såg att Said körde hem efter minnesstunden. Så han körde inte direkt till Stockholm, som han sa. Och vad Said har gjort i Stockholm, det är ingen som vet. Det är vad jag har gjort medan ni har undersökt. 토마스는 두 사람의 독단적인 수사가 마음에 들지 않았고 카페에서 식사를 하던 레일라는 수색대에서 만난 남성을 마주치죠. Ses vi vid ännu ett fika här. Hörde att de håller pappan fortfarande. Eller nördig när det kommer till sånt här. Liksom överintresserad. Ja, förlåt. Jag har inte Martin heter jag. Men det bara, jag tycker du är så jävla cool. 레일라에게 호감을 보이는 남성 마르틴. 그녀 또한 그가 나쁘지 않은 모양입니다. Tjena. 한편 그날 저녁 토마스는 사이드를 체포하고 Du är anhållen av åklagaren misstänkt för mord. Vidare så är du misstänkt för människor. Säg, du måste följa med här nu. Gör som han säger. Ska göra som jag säger, fattar du det? Fattar du det? Thomas, lugn! 그 시각 레일라는 자신의 납치 사건과 유사한 알리시아 사건에 너무나 괴로웠죠. 이어 루이스의 추모식으로 향하는데
이 모든 게 그저 가십거리인 사람들의 모습에 레일라는 그곳을 뛰쳐나와 집으로 향하는데 어릴 적 기억이 너무나 생생하게 떠오르기 시작하고 레일라는 서둘러 집으로 돌아와 자신의 사건을 복귀하기로 합니다. Jag ser lite bättre nu. Jag kommer ställa lite frågor nu. Det där stället du, skulle du kunna försöka beskriva det? Och om du försökte titta ut, då, vad såg du då? Ja, svart. Det var som ett stort kvar. Är det du som är grant? Är det mitt de andra 3? Vilka är det? De som var där innan mig. Kan du veta att det var just 3 barn? Man såg det på teckningarna att de hade ritat. Träffade någon av dem? De var borta. Vad är det för någonting du har ritat här under? En dockjävel som Icke gav mig. Varför kallar du honom för Ecki? Det lät så när lampan tände. Har du klippt ditt hår själv? Nej, Icke klippte mig. 그런데 그때 레일라의 집에 토마스가 찾아오는데 그가 충격적인 고백을 내뱉습니다. Vad var de? Jo, det är en grej som det är jag. Det är jag och Louise som är på filmen. Så vad du säger nu, det är alltså att du och Louise... September. Och det säger du först nu? Det är ju inte olagligt. Men du driver ju en mordutredning, va? Och du hade alltså tänkt att fortsätta dölja det här? Med Louise som ligger i skilsmässa. Fattar du inte att du har mörkat information samtidigt som du håller i alla förhör med Said? Du måste ju rapportera dig själv nu. Jag kan hantera det här. Det finns ingenting som kan härledas till mig. Jag förstår inte jag kunde vara så dum. Plocka hem dig för att efterträda mig. Farsan hade fan rätt ändå. 루이스와 불륜 중이었던 토마스. 그래서 그는 근거 없는 자신감을 갖고 사이드를 용의자라고 생각한 것이었죠. Var det någon mer som visste om er två? Nej. 그런데 그때 마을에 비상경보가 울려 퍼지기 시작하고 Stänga fönster, dörrar och ventilation samt att tills dess vidare besked ges inte dricka av vatten från kranar, brunnar. 뒤이어 알리시아의 영상이 도착합니다. 탄광에 배관의 구멍이나 폐수가 유출되기 시작했던 것이었고 한편 사이드는 알리바이가 증명되어 뒤늦게 풀려납니다. Du är inte misstänkt längre, det vet du va? Din telefon var ju i Stockholm när Louise dog. Och det är väl på sin plats med en ursäkt för igår, det var stökigt. När du satt anhållen, någon har hört av sig om Alicia. Det är skickat från en krypterad server så vi försöker spåra det, men det är en bra sak det där. Vem fan är det här? Det är någon jävel som har henne. Vem fan är det? Vi måste hitta honom. Det skulle kunna vara så. Både mordet och kidnappningen kan kopplas till gruvan. Det hade ju Alicias kläder vid en av infarterna till gruvan. Och det här filmklippet skickades igår kväll exakt när larmet. Menar att det är de som är mot gruvan som har tagit Alicia? 토마스는 사이드의 탄광회사에 불만을 가진 이웃의 범행이라고 추측하고 있었고 탄광의 폐수가 흘러나오자 탄광 반대파는 더욱더 격앙되죠. Och vi har gått upp i stabsläge så utför en omfattande provtagning av grundvattnet. Gruvan förgiftar grundvatten. Inte exakt vad som har hänt. Ja, nu ta mig fan, lyssna färdigt på dig nu, Kristina. Vi har varnat dig för riskerna med det här gruvan länge nu. Låta gruvindustris vinstintresse stå över våra liv och våra barn. Du är tyst nu. Det råkar vara fler här än ni. Väx upp bägge två! Det är ingen som har velat det här. Att stoppa all gruvdrift tills vidare. 작은 마을에 분열이 생기고 마을 사람들은 여전히 사이드를 질타했지만 그는 탄광 반대파가 그런 일을 할 수 없다고 생각했습니다. Jag vet väl inte hur man använder en krypterad mailserver. Hur vanligt är det att folk som tar barn att de utsätter dem? Det beror på om det underliggande motivet är sexuellt. Hade det varit så hade han aldrig tagit kontakt. 절묘하게 폐수가 유출되어 수색도 중단되자 아내와 딸을 동시에 잃은 사이드는 너무나 괴롭기만 합니다. Sitter du här och jobbar? Jag skulle vilja att vi börjar prata om begravningen. Ja, men inte nu kanske. När tror du vi kan göra det då? Jag vet inte. Vi måste bestämma. Men snälla, inte nu. Jag har inte sovit, jag har inte ätit. Någon har tagit mitt barn. Jag håller fan på att bli dum i huvudet. Kan du förstå det? Kan du respektera det? Det är min dotter och det är mitt barnbarn som är borta. Förlåt. Det är inte klokt att inte få fortsätta leta efter flickan. Alla vet väl att de första dygnen är viktigast. Jag drömde om mamma innan. Vem var det som berättade att hon hade tagit livet av sig? Varför undrar du det? Nej, jag vet inte. Det var precis ett du hade hittats, för gjorde inte det. Och vi är tvungna att berätta. Det är så sjukt att jag inte kommer ihåg. Du om någon vet väl att man kan ha minnesluckor efter... För att jag inte funkar som jag ska. Har du hennes förhör? Om du har dem så vill jag läsa.
트라우마는 너무나 선명했지만 떠오르지 않는 것들이 많았던 레일라. 과거의 신문 기록들을 살펴보죠. Skulle jag kunna få titta igenom där själv? Okej, ja, visst, självklart. Serce mamina. Ert ansvar att hitta henne. Jag kan inte tänka mig på något annat. Jag orkar inte. Hur skulle jag kunna vara lugn? 한편 그 시각 루이스와 살던 집으로 향하는 사이드. 그런데 탄광 반대파들이 그를 미행하기 시작합니다. 이제는 범죄 현장이 되어버린 딸과 아내의 보금자리. 홀로 남겨진 사이드는 그제서야 슬픔을 토해내죠. 옷에 남은 아내의 채취를 맞는 그때 베개 뒤에 숨겨진 책을 발견하는데 사이드도 루이스의 불륜을 알게 됩니다. 아내의 가방들을 살펴보지만 다른 증거들은 찾아볼 수 없었고 심경이 복잡해진 사이드. 집을 떠나려는데 탄광 반대파가 그의 앞을 가로막습니다. Stick härifrån. Ni har inget där att göra. Stick härifrån. Vad fan är det ni inte fattar? Jävla töntar, vad fan vill ni ens? Stäng din jävla gruva och stick! Nu har dig här! 그렇게 레일라는 사이드의 연락을 받고 급히 경찰서로 향합니다. Var är Thomas någonstans? Visste du att Louise hade en grej med någon? Han hade en relation med någon. Han har inte sagt någonting om det. Nej. 레일라는 토마스와 약속대로 비밀을 감추는데 이웃 아이노에게 수상한 이야기를 듣게 됩니다. För en vecka sedan ungefär kom han hem pengar, 35 000 i ett kuvert. Han sa att jag inte skulle fråga någonting utan jag skulle bara njuta. 그녀의 남편 아데가 일주일 전 거액의 돈을 받아온 뒤 잠적한 것이었죠. Och jag får inte tag på Adde och han är inte hemma. Och jag måste ta hand om Isla. Vad kan han vara? Jag vet inte. Och så vänder de. Hur många var de, sa du? 4-5 stycken, typ Tage, son, Jim. Sa de något? Stick härifrån, stäng gruvan, har du kniv? Ja, det är ju helt klart riktat mot din verksamhet. Jag hittade den här. Louise verkar ha haft en grej med någon. Nej, men det var jättebra att du kom in med den. Kan jag behålla den? Ja, absolut. Men det första vi gör nu är att plocka in Jim. Du får ta med dig Björn och åka dit upp. 이어 레일라는 아이노의 딸 이슬라를 발테르에게 맡긴 후 아들을 찾으러 아이노와 함께 향합니다. Jo, absolut. Då går vi då. Så. 한편 사이드를 폭행한 마을의 소문난 골칫덩이. 힘을 체포하러 향한 요론과 비엘은 Hallå? Du tar framsidan så tar jag baksidan. Tage? Tage? Jim! Jim! Vad är det? Vi måste be dig följa med till stationen. Kom nu. Farbror Blå vill jag följa med. Gå in och klä på dig. Kom nu. 토마스는 그를 조사하지만 그는 그저 나치를 좋아하는 멍청이였죠. Det är dags att skicka tillbaka honom till Mohamedlandet. Skicka tillbaka honom i en liksäck. God morgon! Har du någon anledning att vilja skada Said? Han har förgiftat hela samhället. Jag frågar eftersom Said har blivit misshandlad. Jag tyvärr kan inte ta åt mig äran för det. 한편 남편을 찾으러 향한 아이노와 레일라. Adde! Vad har du gjort? Sätt dig upp. Vad fan har du gjort? Aina. Titta på mig! 술에 취해 잠든 아델을 찾아낸 두 사람. 그는 탄광의 파이프에 구멍을 내고 거액의 돈을 받아 챙긴 것이었고 그것을 일회한 이는 알리시아를 납치한 범인이었음을 알게 됩니다. Någon gav honom 35 000 för att dra ett hål i ett rör. De hade bara kontakt via mail, sa han. Mailen som Adrian fått och filmen på Alicia kommer från samma server. Har Adde tagit emot pengar av samma person som tog Alicia? Eftersom det är krypterat har vi inte jättemycket att gå på. Hur vill du att vi ska gå vidare? 납치범인 수색을 방해하기 위해 탄광의 폐쇄를 유출하게 만든 것이었고 레일라와 아이노는 이슬라에게 돌아옵니다. Har jag hänt något? Var är Isla? Kanske har somnat för jag har inte hört av henne på ett tag. Hallå? Vad kallt det var här. Var är mamma? Hon är där nere. 그런데 그때 이슬라 옆에 놓인 한 장의 그림. Vem har gjort den här? Har Walter gjort den här? Nej, han som klättrar in genom fönstret. Icke heter han. 이렇게 범인은 더욱 미궁에 빠지며 사만은 끝이 납니다.
안녕하세요, 덕봉입니다. 오늘의 시리즈 2025년에 공개된 헨릭 뷰엘은 리사 파르잔의 감독의 유리돔이었습니다. 총 6화로 구성된 스웨덴의 스릴러 범죄 미스터리 시리즈였습니다. 회차당 약 50분 내외의 비교적 짧은 러닝타임을 가진 이 작품은 스칸디나비아 누아르 특유의 어둡고 음울하며 불안한 분위기를 짙게 풍기는 스릴러인데요. 주인공이 겪고 있는 고통스러운 트라우마와 더불어 또다시 발생한 납치 사건을 추적하는 과정을 그리고 있으며 정적이고 무거운 서스펜스가 특히 인상적인 작품이었습니다. 개인적으로는 익숙하지 않은 배우들이 출연함으로써 극중 인물에 더욱 몰입할 수 있었고 연기력 또한 매우 뛰어났다고 느꼈습니다. 특히 트라우마에 시달리는 레일라 역을 맡은 레오니 빈센트의 연기력은 정말 인상 깊었습니다. 범인을 추적해가는 과정도 복잡하면서 흥미롭게 전개되어 끝까지 긴장을 놓을 수 없었지만 전체적으로 무거운 분위기 탓에 보시는 분에 따라서는 다소 지루하게 느껴질 수도 있을 것 같습니다. 범죄 스릴러 장르를 좋아하시는 분들께 유리돔 추천드리면서 오늘 영상 여기서 마치겠습니다. 재밌게 보셨다면 구독과 좋아요 부탁드립니다. 항상 건강하시길 바라겠습니다.